Buoni! Buoni. Oh Marco. Va bene, stai un po', come è?
Det är bra. Rör dig ner, domare. Bestämt och tydligt. 100%. Thank you.
Ja, snyggt. Men Larsson, du hänger här uppe. Ja, bra. Bra spelat, killar. Kör upp honom, Larsson. Skjut, skjut! Nej. Ja, bra. Det var bra. Bra spelat. Bra, Adam! Etta på den, kom igen! Kom igen, Larsson! Kom igen, Larsson! Ja, det är bra, Adam! Men varför här hela tiden? Varför då? Där? Spela mot stax! Kom igen nu! Ja, Marcus. Kom igen nu, killar. Fyra långbord! Det är bra! Bra, Marco! Försöka duga! Det är bra. Ja, det är bra, Marco. Bra, Marco. Bra, Marco. Nej. Du var här, du var då.
Come here, come here.
inte han. Det är bra. Kom igen! Det är bra dörra, det är bra dörra! Kom igen! Bra dörra! Kom igen! Kom igen! Det är din! Marcos! Marcos! Bro! Bra Marcos! Det är bra. Upp henne nu!
Jättefint. Ja, kom in. Ja, ja, ja. Ja, vad det? Det är man det var det. Nej, det är inte så här. Kolla på dem. Bahram. Försök trille. Kom nu. Kevin. Bra, Kevin. Så ja. Vi var från Thank you.
Det är inte det. Jag har.